Just nu pågår ett omfattande arbete med att bygga ut och modernisera Sankt Görans sjukhus för att möta ett ökande vårdbehov hos Stockholms växande befolkning. I samband med ut- och ombyggnaden av sjukhuset flyttar MR-verksamheten in i nybyggda, fräscha lokaler. Idag har verksamheten två MR-kameror. En av kamerorna flyttar med in i de nya lokalerna och om någon vecka anländer en helt sprillans ny modern MR-kamera. Den kvarvarande äldre MR-kameran kommer att skrotas när verksamheten är igång i de nya lokalerna. En MR-kamera väger mellan 5 och 7 ton och är en känslig utrustning. Att flytta MR-kameran krävde därför en hel del förberedelser samt en 40 tons lyftkran. Dessutom blev arbetet extra utmanande av att Stockholm hade drabbats av snökanonen dagarna innan lyftet. Kamerorna i de nya lokalerna kommer inte ta sig bruk direkt och för att täcka upp för kapacitetsbortfallet står en mobil MR-kamera uppställd på sjukhusområdet. Ungefär hälften av dagens MR-undersökningar kommer att genomföras i denna buss. De nya lokalerna väntas stå klara i början av nästa år.